Hej Hejsan! Jag tänkte att vi skulle ta och fortsätta med våra kära partikelsystem. Och Den här gången ska vi göra ett partikelsystem som ska se ut som en afterburner. Och Jag har förberett så jag har gjort en liten spelplan med en bil på. Och ni vet i bilspel när man trycker på Nitro-knappen så brukar det bli såna här eldkvastar som står bakom bilen och så får den jättemycket fart och så där. Jag tänkte vi skulle simulera den här partikeleffekten som händer där man trycker på Nitro-knappen och för att göra det där så har jag förberett lite grann. Jag har en fyrkantig spelplan med en bil på och tanken är att trycka på R som i räser så ska den här bilen spruta eldsflammor ur baken och det där är ju naturligtvis ett partikelsystem som löser det där. Så vi tar väl och skapar oss ett partikelsystem. Här har vi partikelsystemet som det ser ut just nu. Ja, det där var inte speciellt vackert. Men det där kan vi fixa till. Hur ska det se ut? Ja, vi tar och minskar duration på den i alla fall. Start life, vi tar något litet där. 0,3 kanske. Speeden, ja. Säg 30 så det sprutar ut med lite hastighet där också. Start size, ja jag vill inte ha en fast start size. Jag vill ha istället random between two constants. Vad kan vi då säga exempelvis 1,3 och två, så kommer nya partiklar att skapas med en storlek som är någonstans mellan 1,3 och 2 på det där sättet. Eh, Calling vill ändra till pausen Catch Up. Under emission sen så tänker jag mig en lite, lite kraftigare emission. Och Nu kommer vi då kanske till en sak som kommer att göra någon mer synlig skillnad. Color over lifetime. Jag vill ändra färgen på den här så att det inte bara är vitt som sprutar hela tiden. Kan förresten ändra shapen lite grann också. En betydligt smalare kon. Med en mindre radie. 0,2 kanske. Något jättesmalt där som sprutar. Tänk att den här kvasten ska stå bakom bilen också. Något sånt där kan vi ungefär ha. Color of a lifetime. Här vill jag välja hur den här ska se ut över livslängden som partikeln har. Låt oss säga att jag vill ha flera färger här. Jag kan klicka var, somstans, var som helst där för att infoga en ny färg. Och då tänker jag mig att i den där punkten så vill jag ha sån här gul. Alldeles efter det. Exakt där så ska den övergå till lite Orange, tar vi någon bra orange här någonstans. Något sånt där. Och sen så vill jag den framåt slutet här någonstans med jag ska gå till lila hållet. Något sånt där kanske. Och sen så får den sluta på ljusblå typ. Nästan turkosaktigt sådär. Något sånt där. Alfan på den här, jag tänker mig att när partikeln börjar då ska den ha ingen alfa. Och När den slutar ska den inte ha någon alfa heller. Någonstans i mitten, vad ska vi säga där? Någonstans i början, där drar vi upp alfan en liten bit. Något sånt där kanske. Ja, alla de här värdena såklart, de får man ju pillra på allt efter som såklart. Så att man, man gör ju inte allt på en gång. Man börjar ju med något litet enkelt och sen så blir det bättre med tiden så att säga. Eh, size over lifetime. Där tänker jag mig att eh, istället för att partikeln som det är just nu drar upp kurvan. Istället för att partikeln börjar på noll och går till jättemycket. Så vill jag snarare att partikeln ska börja på jättemycket och gå till noll. Här finns även en del presets som man kan använda sig av. Något sånt där vill jag så kan jag alltid högerklicka på linjen och lägga till nya punkter beroende på hur jag vill att partikeln ska se ut under livslängden här. Mm. Kanske något sånt där. Man får ju kika hela tiden på, på hur partikeln ser ut och komma fram till vad det är man är ute efter. Vilken effekt det är man är ute efter. I rendering så är jag lite missnöjd med materialet som vi har nu. Default Particle System det vill jag byta ut till default Particle så jag får den där default partikeln tycker jag blir lite trevligare. Eh, något sånt. Där kanske jag skulle kunna göra med en egen shader och lägga på den här också. Men eh, där fick vi i alla fall eh, någon form av partikelreffekt på det där. Partikeln går rakt upp och det var kanske inte helt lyckat. Jag vill rotera den där så att partikeln går eh, minus 180. Så där går den bakom bilen. Sen kan man ju såklart hålla på och fintrixa på den här partikeln så att man får den dit man vill ha den så att säga. Jag tänker mig att vi tar och lägger partikeln bakom bilen här någonstans. Cirka så. Där. Här ser jag att jag skulle kunna gasa på en del saker för att få det här till ännu bättre. Men låt oss säga att vi vill ha partikeln där och skulle kunna fortsätta att jobba på den här såklart så att den blev lite mer exakt som vi vill ha den. Men låt oss säga att vi är nöjda med partikelsystemet som det ser ut där. Och det vi vill göra nu är att lägga det här partikelsystemet på våran kar. Och eh, på det sättet så kommer partikelsystemet alltid att finnas ihop med bilen. Jag vill tagga den här också. Låt oss säga att vi lägger till en tagg AB för Afterburner. Och eh, ger våran... Eh, vår partikelsystemet taggar vi som AB. Så kan vi komma åt den här i kod nämligen för det är det jag vill göra. När man i kod trycker på R som i Racer så ska den här bilen gå fortare. För att kunna prata med skript så behöver vi lägga på en komponent. Player controller får väl den där heta. Och det är ett skript som vi Create en add på. Skulle kunna göra en katalog och lägga skript i katalogen men vi skippar det för tillfället. så. Jag vill använda min Afterburner. så... För att göra det så behöver jag starta och stänga av afterburnern. Så vi gör en referens till vårt game-objekt. Som vi kan kalla för afterburner. Sådär, i startfunktionen. Vad vill jag göra i startfunktionen? Där vill jag ju hitta vad som är min afterburner. Så vi säger Afterburner är lika med och då ska vi hitta gameobjektet. och Nu kommer fördelen med att använda sig av taggar. Find with Tag. Vi har ju använt tagg på den här så vi har en tagg som heter just AB för Afterburner och det är den vi vill använda oss av. Vi vill se till att den är avstängd till att börja med så vi säger afterburner.set active. Och säger att den är false. Det vill säga att den är avstängd när vi börjar. Och sedan i update funktionen där vi vill vi kolla om man har tryckt på R som i räser eller inte. Så vi säger om input Get key down. och Här kan vi göra på flera olika sätt. Jag gör på det enkla sättet R. Om vi har tryckt på R i sådana fall vill vi starta afterburnern. Så vi säger afterburner.set.active. Och då ska den vara true. Det är true att afterburnern är aktiv om vi trycker ner knappen. Och Det är lika sant som att säga att om vi släpper upp knappen så ska vi inaktivera den. Det vill säga set active, false. Så där vi gör oss en referens till våran afterburner. Vi hittar den med hjälp av en tagg. Vi Säger att den är avstängd när vi börjar att köra och under tiden vi håller på att köra om key Down är R. Så säger vi Active. Och om key Up, det vill säga man släpper R-knappen. Då säger vi Active är false Hoppar tillbaka till Unity. Tittar på våran Player Controller som vi har här. Vi behöver en After Burner. Som vi drar och släpper på den där. Sparar våran scen och provar. Jag kör med bilen och trycker på är som i Räser och vi ser... va wow, Jag höll på att krocka också. Trycker på är som i Räser och vi ser artikelsystemet ge oss lite effekter bakom bilen här. Vi kan naturligtvis jobba vidare på partikelsystemet för att få alla värdena dit vi vill ha dem. Vi skulle ganska lätt kunna duplicera partikelsystemet som vi har här också för att få det ännu coolare. Om vi ökar eller minskar duration på det här partikelsystemet. Vi ser om vi kan få lite annan effekt på partikelsystemet här. Ja, De här siffrorna kan man ju som bekant eh, pillra på hur länge som helst. Vi drar upp hastigheten på partiklarna. Nej, det blir inte alls bra. Vi minskar hastigheten på partiklarna. Oh, där blev en sån liten effekt. Ja, så Man kan alltså naturligtvis hålla på hur länge som helst för att göra de här partikelsystemen. Man slutar helt enkelt när partikeln är precis som man ville ha den. Så På det här sättet så kan vi ta en ganska enkel grej som bilen vi hade och köra på ett plan. Och så kan vi då lägga på en partikeleffekt på det här för att få någon liten grej som händer eller någon explosion som inträffar eller eh, rök eller ja, vi kan, det finns ingen Ingen ände på hur mycket vi kan hitta på med partikelsystemet. Så Det där var i alla fall det jag tänkte vi skulle ta och kika på idag. Jag tackar ödmjukast för uppmärksamheten och önskar er en fortsatt dagen. Hej på mig. Hej på dig menar jag. Hej på dig menar jag. Hejdå!